Jag har äntligen tagit mig i kragen och gjort en liten videoblogg i samarbete med Grazette som är här idag. Jag kom i kontakt med dem via, ja, när jag var på en makeup-konferens nere i Rom för några veckor sedan. Och fick höra om någonting som heter Procortex. Stämmer. Och jag blev jättenyfiken, för det här skulle vara världens dunderkur för håret. Och jag älskar hårprodukter. Så att jag bjudit hit Linda Veronius. Tack så jättemycket. Ja, så att du ska få hjälpa mig att göra det här och visa också läsare och tittare. Precis. Men det började med att du fick testa schampot och balsamet. Ja. Och du hade ganska schysst erfarenhet ifrån det, eller? Ja, alltså jag tycker man testar ganska mycket olika saker. Och så man färgar och fixar sitt hår, ja, nästan en gång eller varannan månad i alla fall. Och just som blond så sliter man ju ut håret ganska mycket. Och jag blev jätteglad när jag testade dem, för att jag är ganska kräsen. Ja, så att jag gör inte det här med vem som helst. Jag har haft massa favoriter innan, men det här blev jag jättehänförd av. Gud vad roligt. Och doften sitter i två dagar. Ja, minst. Ja, vi är superstolta, för att det här är verkligen så här ingredienskonst, brukar vi säga. För på Grazette och Sweden så har vi ju inte bara produktionen där vi gör produkterna, utan forskningen och labbet och våra kemister sitter ju också i Göteborg. Ja, det gör allt. Och det här har vi ju verkligen jobbat stenhårt med, för att inte tala om själva Procortex-kuren i sig då. Mm. Men just i de här produkterna så är det extremt exklusiva ingredienser, så man blir väldigt lycklig i hjärtat när du säger att det hjälper, för det är ju verkligen tanken. Ja, och vi är ju många som är som dig och mig, alltså lite ljusa hår, kanske lite tunna fina kvaliteter, vilket gör att de behöver, eller vi behöver lite extra omsorg. Mm. Och kan vi då hitta genvägar, så är vi ju inte sämre än så att vi tycker det är väldigt trevligt. Men hur? Har vi några resultat? Så. Ja, det vill man. Så du ska få prova den här idag, för det här är ju fortsättningen. Ja, nu ska vi se. Så nummer ett är ju att man tvättar håret. Mm. Hur många gånger? Två gånger. Two times. Yes. Yes. Man handdukstorkar jättenoga. Mm. Och när man handdukstorkar så ska du alltså hälla i det här. Här i vätskan där. Nu får du leka bort. Har jag tvättat håret två gånger. Jag brukar alltid tvätta håret en gång hemma, men jag ska faktiskt börja göra det två gånger, för så här rent har jag ju typ aldrig varit hemma i alla fall. handdukstorka håret så att det är bara lite fuktigt, och nu ska jag alltså göra steg ett, alltså själva behandlingen, för det här är ju lite mer behandling än inpackning som man då gör hemma själv, och hittills har det inte varit så jättesvårt, måste jag säga. Så nu kör vi den här, den som jag skakat ihop. Och så ska jag bara applicera den i håret. Och spontant, om jag skulle ha gjort det här hemma, så hade jag liksom lagt det högst upp i håret först. Men det behöver man oftast inte göra med en behandling, för det är ju i längden ofta som håret är mest skadat egentligen. Så där, geggar vi på här. Och sen när jag är klar med det här så ska jag faktiskt kamma igenom det. Det är också någonting som inte jag har gjort med när jag gjort till exempel en vanlig inpackning hemma. Men som sagt, det här är en behandling, så nu ska vi kamma igenom det. Och vara ganska försiktig, för nu är håret blött så man inte får vara för brutal med sitt hår. Men det är superbra att liksom kamma igenom så att verkligen få ut behandlingen i hela håret. Sen kan man faktiskt ta överskottet, för ni ser när jag kammar så bara skvätter det iväg massa här. Kan man faktiskt ta överskottet och lägga lite i luckpartiet. Nu har jag applicerat behandlingen i håret och jag har haft den i cirka 10 minuter. Lite mer tror jag till mig. Och nu ska jag skölja bort allting. Är det lite kvar så kommer den inte ta emot andra steget särskilt bra. Så att jag måste verkligen vara jättenoga med att tvätta ur allting. Dags för steg två, och det här kallas för definer.
Och den här fungerar egentligen som en, ja men den sitter ihop med steg ett egentligen, att den kopplar samman de här två produkterna. För nu kommer vi ju sluta hårstrået som vi har öppnat med hjälp av komponering och behandling. Så nu ska vi sluta den så att vi verkligen får en stark effekt i håret. Jag har handdukstorkat håret nu, så att nu kommer jag att applicera det färgen. Den här ska sitta i endast 2 minuter egentligen, så att det är precis att man hinner faktiskt kamma igenom håret, tror jag. Sen kommer jag bara kunna skölja ut det direkt. Så, torkat. Nu är behandlingen egentligen klar. Jag ska faktiskt be Linda och föna mitt hår lite, för nu har jag faktiskt gjort hela behandlingen själv. Ja. Alltså jag är glansen framförallt, och att jag känner att det är en jäkla styrka i håret för det var innan. Det var roligt att höra. Och så det är bara en gång också. Ja, för oftast när man lägger en vanlig inpackning tycker jag så att håret blir väldigt lent. Och alltså att det känns väldigt, väldigt lent. Ja. Men här känner man att det har gjort, alltså, det har gjort lite mer än bara jag gjort lent. Precis. Samtidigt som det är jättekul att säga det, för att det som är unikt just med det svenska valet av Procortex och äten jobbar ju faktiskt både inne i hårstrån och utanpå. Ibland när man har en inpackning eller andra behandlingar kanske man väljer att jobba inuti eller utanpå. Så det är det som är vår unika lilla grej med den här behandlingen, att jobba på båda sidor. Men gud vad kul att du ville hjälpa till och visa oss hur man gör. Jag tyckte faktiskt att det var ganska mycket enklare än vad jag trodde. För att i början tyckte jag var lite rörigt att veta vilket steg som vilket. Ja. Men för att förenkla det så egentligen steg ett, det är att man blandar sin egen behandling. Nej, egentligen så är steg ett att tvätta håret med shampoo. Men i själva det här kittet, då är det verkligen steg ett. Ja. Steg två, att man ser till så att man knyter ihop säcken. Egentligen sluter hårstråna, får in styrka och fukt i håret. Exakt. Och vill man så kan man underhålla sitt hår ungefär 1-2 gånger i veckan om man känner att man har behovet av det. Med hjälp av självbehandlingen som man har hemma. Precis. Så att egentligen är det bara det här. Ja. Så ungefär var 6:e vecka innan du går till frisören egentligen. Kul! Alldeles rätt. Härligt!